Hallå? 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 Tja, hur är det? Hej. Kul att se er. Ja, detsamma. Vi gör så här. Tjena, Janne. Victoria. Hej, Victoria. Vi är en kram på en gång. Trevligt att träffas. Detsamma. Hej, Janne. Hej. Tack. Jag tycker om att kramas. Hej, Janne. Hej, Janne. Hej. Hej. Nicolin. Alexandra. Tjena, Janne. Pascal, trevligt. Hej! Det var helt fantastiskt. Jag hade inte förväntat mig att bli välkomnad med öppna armar och leenden. Hej, alla var jättepositiva, verkligen. Det var fantastiskt. Hej, tjena, Pascal. Trevligt. Fan, kul. Ja, jag sa jävla coolt. Var det?